Hur hade ditt liv blivit annorlunda om bensinpriserna hade sänkts? Då kanske jag hade råd att köpa en liten fläskfilé och ha på lördagar istället för att äta lövbiff som med köttfärssås. Det finns ju massor som säger att det är bra att vi kör mindre på grund av miljöskäl. Vad säger du till dem? Det tror inte jag på. Jag har läst på rapporterna och så, men jag tror inte på det. Nej. No. Elbilarna är värre. Vi kan inte sluka mera el från jorden, så det går inte. Vi kommer äta upp jorden inifrån, och så finns det ingenting kvar. Men du, nu måste jag ändå ställa en liten kritisk fråga här. Gör man inte samma sak med bensin? Nej. När man tar upp det på marknaden? Nej, det tror jag inte. Nej. Det är alldeles för hög skatt på det. Ja. Folk kommer inte köra mera bil för att vi sänker skatten.